Den rensas undan till slut. Ja, Ängelholm behåller ändå spel här. Och titta här då, vilket läge! Och det är så nära! Men det sitter till slut ledningsmålet. Marcus Bergholtz sätter dit 1-0 för Ängelholm. Och ja, faktiskt ett välförtjänt mål efter en pigg start på den här matchen. Och framförallt en bra period nu, de senaste 7-8 minuterna. Så här såg det ut. Inspelet är ju perfekt från Latef. Så avslutar han först då, Bergholtz. Och då står han i vägen, Jesse Öst, men på... Ja, rent missnöje från bänken. Skriks och gestikuleras en hel del där. Inspelet är bra! Och kolla så nära! Men där sitter ju då bollen i mål! Och vem är det som gör mål om inte veteranen, ikonen och hemmahjälten Tobias Solberg. Det är kvitterat på Stora Valla. Degerfors har kommit tillbaka. Men också nära i första läget också. Inspelet som nådde pannan här på Fritsson, helt omarkerad. Och den tar ju stolpen och sen via Lindells handskar ut till en helt... Oj då, kolla vilket läge som dyker upp. Peter Samuelsson, han sätter dit 2-1 målet för Degerfors. Peter Samuelsson, 2-1. Och misären fortsätter för Ängelholm som har förträffligt svårt i Superettan den här säsongen. Och Degerfors kan i och med det här målet ta ett jättegrepp om att undvika en strid i botten och kolla på framspelningen av Katowice. Och avslutet är ju alldeles lysande också.